Så här ligger det till. Jag har en ganska okej kåk, men nu vill jag ha en jävligt grym soffa. Som ni ser här så har vi råmaterialet ligger här. 2 tum 4er, 2 tum 2er. Och sen har vi den roliga grejen. Det är alltså vanliga madrasser. Enkelt, billigt, men ska bli väldigt bräkigt. Då ska vi såga lite. Här har vi botten. Madrassen, sängen kommer på här ovanför. Sen ska det vara en ryggtavla, en rygg här. Okej. Nu har jag gjort rygg nummer 2. Och rygg nummer 2 som ni ser, den är lite längre. Den är 3 meter lång. Det är bara för att det ska bli en hörnsoffa hade jag tänkt. Och då blir ena 2 meter och den andra blir 3 meter. Och nu ska jag köra lite plywoodskivor på båda sidorna av ryggarna. Och det är vanlig byggplywood, inget speciellt. Här har jag sytt 4 kuddkör. Det här är nummer 4. Här har jag fixat 3 stycken. Så de blir ganska stora de här rackarna. Men jag tycker det är coolt. Vad jag gjorde också var att jag körde in en sån här cardboard-kör. Istället för dragkedja. Så jag tycker det här är roligare. Det är väl ganska okej tycker jag. Allting är skruvat på plats. Så nu har vi gjort själva råstummen på sig, eller hela grejen liksom. Och sen ska det ju vadderas här. Klister vadderas tror jag. Och sen ska allting slås in i skinn. Båda ändarna klara. Och då är faktiskt hela den här madrassen som egentligen är en soffa då är den klar.
Och sen så ska vi bygga ihop allting. Skruva in, fixa, dona. Det var en planka. Och då ska det sättas på socklen och gömma själva socklen. Så, det var sargen klar. Då ska ryggen på här. Rygg på där. Madrass. Lite mer utstyrsel. Sen är det fan klart. Då är grejen här att man ligger så här i denna stora soffa. Så, megasoffan, vräksoffan är klar. Vad har jag spenderat? 5000 spänn kanske i material. Men i alla fall, nu är jag klar. Så blev megasoffan.